Vad har H&M och fastighetsbolag gemensamt? Ja, inte så mycket förutom att vi ska prata om bägge idag och att det kanske är nu det vänder. Det är löningstorsdag och ni är varmt välkomna till ett superspännande börslunch. Ja, så är det. Som sagt, fastighetssektorn är en sektor som väldigt få vill prata om, åtminstone här i studion. Däremot så vill gärna Gustav Sellberg från P.O. Nilsson och Daniel McPhee från EFN gärna prata om det. Det är vi väldigt tacksamma för. Tack för att ni kom. Ja, tack snälla. Det är verkligen så att det är väldigt få när vi frågar våra potentiella gäster som vill prata om den här sektorn. Är det lite av ett självskadebeteende att fortfarande gilla sektorn? Ja, ett väldigt lönsamt sånt får man ju säga i sådana fall, så att det kommer att visa sig tror jag, men lite så kanske man kan säga. Jo, men lite, det fångar bilden ganska bra just nu. Det är en sektor som har haft det rätt så tufft, men med all rim och reson så borde det få ganska stora positiva effekter när väl räntan kommer ner. Och den har den faktiskt gjort i Norden, men sektorn har ändå inte lyft. Så jag är faktiskt lite förvånad att den inte har lyft än, men då ligger det framför oss istället. Jag är också förvånad att det inte lyft. Jag tror, får jag komma med en gissning här, jag tror att de närmsta månaderna så kommer allt fler av våra gäster vilja prata om fastighetssektorn. Ja, vi säger till alla gäster som tittar nu att de borde börja prata fastighetssektorn. Nyheter. Ja, precis. Medicinteknikbolag med bland annat då Elekta och Getinge backar efter att president Trump meddelat att han överväger införa tullar på bland annat medicinteknik. Då. Båda bolagen har ju stor verksamhet i USA. Apropå hälsovård så rusar Hansa Biopharma idag över 20% på positiva fas 3-studier för njurtransplantationsprodukter. Ett väldigt långt ord konstaterade jag där. SEB lanserar också stablecoins, vilket var lite spännande tyckte vi idag. Och sen så har vi då H&M som rapporterat att resultatet var klart bättre än förväntan. Aktien den stiger med 9% och så här sa EFNs Martin Blomgren om kursrörelsen. Det är en rejäl kursreaktion, men då ska man ha med sig att de slår också prognoserna ganska rejält. Det är på rörelseresultat högre än vad den högsta analytikerna trott, så att nu kommer vi få se en våg av prognoshöjningar från analytikerna. Och de kan mycket väl bli högre än de här 10% som aktien är upp just nu, vilket skulle innebära att värderingen faktiskt inte går upp utan snarare kanske lite ner. Sen blickar man framåt så vet vi ju vad som väntar efter en rapport. Då kommer Stefan Persson, storägaren, och börja köpa aktier igen så att det finns ett stöd därifrån. Och på sikt kanske han köper ut hela bolaget, så att jag tycker det ser ganska ljust ut framåt också. Starkt från H&M som sagt, och allt ni vill veta om H&M's rapport hittar ni givetvis på efn.se. Vi ska prata fastigheter, men några tankar har ni kring H&M, eller hur? Ja, alltså, det här är ju som ett fastighetssektorn. Valutan behöver inte vara särskilt orolig för. De har till och med lite medvind. Lågt ställda förväntningar, och kommer man in då ganska bra så får det ju bra effekt på aktien, upp 10% såg jag senast. Så att, nej, jag tycker det finns många likheter på det sättet. Och storägare som köper, ska man ju säga. Det har vi ju sett i fastighetssektorn också. Så att, läs Martin Blomgrens briljant analys för några vecka sedan och så ser man att det finns många paralleller man kan dra till fastighetssektorn. Jag håller med Daniel och Martin i allt det de säger, och kan väl tillägga att det är faktiskt rätt intressant att pratar man med lite yngre, kanske 13-åriga tjejer, lite grann senaste tiden, så har faktiskt H&M bästrat till sig ganska mycket ordentligt, både online och i butik. Jag är inte rätt person att bedöma det, men jag litar på deras omdöme och tror faktiskt att de ligger bättre till. Och en annan viktig grej i rapporten tyckte jag faktiskt var att lagret gick ner väldigt mycket, så det tror jag förklarar ganska mycket både till marginalen och att vinsterna överraskade positivt. Ja. Kul med H&M. Så vänta på att 13-åringarna hittar till fastighetssektorn. Exakt. Vi får se. Nu är vi klara med 13-åringar och klädbolag. Nu ska vi istället fokusera på 10-åringar. För låt oss prata fastigheter. Vi säger ofta att fastigheter handlas mot räntan. Daniel har bidragit med en bild och nu har jag bara skrivit manus tala. Okej, börja. Man kan ju diskutera alltid liksom, vilken ränta man sitter på. Det här är faktiskt Riksbankens styrränta, och man brukar ju prata om mycket liksom, vad är det för typ av tillgång ett fastighetsbolag har, men jag skulle ändå hävda att det här handlar mycket om skuldsidan. Och då ser vi där att när vi hade negativa räntor från 2015, om jag minns rätt, så går fastighetssektorn rakt upp. Sen har vi covid, då går det ner, och sen har vi nollräntor länge. Fastighetssektorn återhämtar sig, och sen så nu har vi fått räntor brant upp där senaste åren, och då ser vi vad som händer med fastigheten med lite lag, ska jag säga. Men det ser ändå ut som att baserat på det här och den historiska datan så ska fastighetsindex, allt annat lika,
röra sig uppåt? Jo, alltså, det gör ju det över tid. Sen så tror jag att ibland så tänker man precis som under inflationschocken. Då fick man kostnader gick rakt upp, KPI, man hinner, det blir lite gung och karuseller, allting slår inte igenom. Men över lite längre cykler, 10-årscykler, så slår de här effekterna igenom. Det är nästan rent matematiskt. Och en annan korrelation som vi har sett tidigare, det är svenska fastighetsaktier mot amerikansk 10-årsränta. Att den är väldigt hög, den korrelationen. Beror det på att när räntan går ner i USA så vill amerikanska investerare ha fastigheter och då skjuter man vilt oavsett region, eller finns det fler förklaringar? Jag skulle säga att det är precis det. Att det är väldigt stora kapitalflöden som är baserade i USA, Kanada, Sovereign Wealth Funds och de bitarna, även i Mellanöstern. Den närmsta marknaden för dem är den amerikanska långräntan och det är det de benchmarkar sig mot och tar sina strategiska beslut. Nu har en amerikansk långränta som fortfarande är ganska hög, en bra bit över 4%. Ja, men då kan de ju hitta långa obligationer där som ger en ganska fin avkastning fortfarande. Men det är väl en tidsfråga när den kommer ner. Så att största förvåningen är kanske egentligen inte att man tror att amerikanska fastigheter eller kanadensiska fastigheter skulle gå jättestarkt nu. Men däremot de nordiska och europeiska tycker jag borde ha gått bättre, för här har ju faktiskt kommit ner både i lång- och korträntor en bra bit, och alltså räntekostnaden är ju faktiskt den största kostnadsposten för fastighetsbolag, och då kommer man ju tillbaka till Daniels fina graf. Att räntan är ju lite gasen och bromsen. Absolut, och det är det jag tycker, precis som Gustav säger, så här, och om man tar liksom den amerikanska räntorna, det är kanske mer flödet, vilket är oerhört viktigt för aktierna såklart. Och sen så har Riksbanken reporäntan och så lite marknadsräntor och lite löptider, men där har du intjäning. Och titta vad som hände i Q2 i fastighetssektorn. Det var ju många, framförallt de med korta löptider på lånen. Jag menar, förvaltningsresultaten upp 15-20%, och om aktierna faller då så blir värderingarna låga. Så jag vet inte vad du ser på valutan där. Vi pratar om långräntan i en fråga, men jag tänkte på det här med, nu har ju det amerikanska flödet då, om vi väntar på det, allt att lika så liksom, det är dyrare för dem att köpa svenska fastigheter. Har du någon tanke kring det flödet där, vad tror du? Ja, men precis som du säger så är det ju allt annat lika lite mindre attraktivt. Sen så finansierar de ju de här fastighetsportföljerna i svenska kronor de köper i Sverige, så det motverkar ju en del av den effekten. Men mycket tror jag egentligen är en timingfråga, att de sitter och väntar och har bestämt sig att de ska köpa här och kommer göra det. Sen så tar det ju ett kvartal eller 2 att lösa förhandlingar och komma över bra affärer, men man ser ändå en del pressreleaser att en del av de här private equity-fonder som direkt investerar i fastigheter och även stora internationella institutioner gör direktinvesteringar. Och det brukar vara det som leder. Och sen så lite senare så kommer de in även på de noterade aktierna. Apropå pressreleaser så har vi noterat att det händer en hel del i svensk fastighetssektor senaste tiden. Här är bara ett urval av några sådana. Det är insynsköp, det är återköp och så är det en del fastighetsaffärer. Vad är hönan och ägget? Vad är det, hur ska man tolka det här, Daniel? Ja, men jag tror det är tillbaka till att säga. Nu är det mycket kapital och flöden som söker exponeringen. Det kan vara både på obligationssidan, men det kan också vara på aktiesidan. Och jag brukar ju säga det att liksom först kommer flödet, sen kommer snacket, lite tillbaka till det vi pratade om innan. Så att nu börjar väl då flödet börja komma och sen så börjar snacket. Och jag håller ju med dem som insynspersoner, Rutger och Sven-Olof Johansson, som köper aktier. Det är billigt. Jag har 2 spaningar på det här. Och det ena är att jag hade en person som sa till mig igår att en bank höll ett fastighetsseminarium för någon vecka sedan. Och att där fanns det väldigt många utländska investerare, fler än som har setts tidigare. Nummer 2, på tal om det du sa om kreditmarknaden, är att vi hade då en kreditförvaltare här, Magnus Tyni, som sa att efter 2022 någonstans där så sa kreditförvaltarna att de aldrig skulle investera igen i fastighetsobligationer. Se nu vad som har hänt. Kan vi inte prata lite om kreditmarknaderna och Hemskt gärna. Ja, men allt som har hänt där som också i sin tur gynnar fastighetsbolagen väldigt mycket, eller hur? Nej, men jag håller med, och det är ju inte bara ett sånt här fastighetsseminarium, utan det är då 3 eller 4 banker som har haft det i Norden. Och dessutom så var det en stor EPRA-konferens, ni vet EPRA-index, EPRA, EPS, EPRA-NAV. De hade en 3-dagars grej här i Stockholm för, om det var 2 veckor sedan. Så där man möjligt träffa väldigt många bolag, och det var rekordantal. Alltså det var säkert 300 pers där. Så det var väldigt väl besökt. Så det intresset finns där. Men jag vet inte om folk fortfarande inte riktigt har tryckt på exekveringsknappen än fullt ut. Men kopplat till kreditmarknaden så det är rekordspädda varje dag. Jag tittar även på obligationer som en del av förvaltningen som jag jobbar med. Det är tajtare än mindre marginal än vad det har varit på länge. För många bolag är till och med
mer attraktivt nu rent kreditspreadmässigt än innan covid. Men nu har vi en basränta då och styrränta som är omkring 2 då. Så att det är klart att det inte är riktigt lika billigt som det var innan covid. Men det här är ju en jätteviktig faktor. Och pratar man med fastighetsbolagen som finansierar sig i bank så har många kanske omfinansierat en tredjedel till hälften av sina bankmarginaler. Jag tror att de kommer kunna få ner 0,5% på resten också. Så det här blir ju en jättestark motor. Och rätta mig om jag har fel bara, men det här var ju det vi såg 2023 också när räntorna steg brant. Då kom mycket utländskt kapital, ville köpa och jag tror att många i fastighetssektorn i Sverige tyckte att men så här billigt kommer inte släppa det. Och hösten 2023 så fick vi ett ganska bra rally på börsen i alla fall. Mm. Det var bästa sektorn det året om jag inte missminner mig. Ja men exakt, och jag var på en kreditkonferens också för inte så himla länge sedan och där var det så att alla tyckte det var för tajt. Men det är ändå alla i det rummet som sitter och köper. Alltså så att kapitalet behöver sysselsättning. Och vad innebär det konkret för fastighetsbolagen? Innebär det att förvaltningsresultatet ska upp, vinstestimaten ska upp? Liksom, vad är den konsekvensen vi kommer se av det här framöver? Ja, det är ju lite det vi är inne på då, men alltså någonstans så om det är ju liksom också delen om när räntorna faller att man söker mer avkastning. Om jag tittar på många av de här bolagen, dels har du ganska låg risk, men vi pratar om kanske huvudstaden som är liksom 29 fastigheter, väldigt centralt, mitt i stadskärnan, kunderna mår bra och låga vakanser. Ja, och så får du visst 3% avkastning då kanske då, som många kan vara kritiska till. Men så belånar du där och så får du ganska bra avkastning helt plötsligt. Så att, nej, jag tror återigen att flödet kommer hitta till sektorn. Sen kan det vara spretigt. Jag tror tillgångarna är i de flesta fall ganska bra och att det är ganska blandat. Men även de här annars hyllade fastighetsbolagen, om vi tar ett Sagax, där finns det väl också ganska spretigt om man tittar närmare på själva beståndet. Men det är ju skulderna det handlar om och där ser det väl okej ut om inte Gustav har någon annan. Nej, jag kan fylla på din fina fråga där, Jesper. Att liksom, jag ser väl ungefär att kanske 0,5% billigare finansieringsränta som man kan få igen. Så finansnettorna kommer stötta. Och finansnetton det är ju ett par rader över driftnetto då. Som är, och sen kommer ner till förvaltningsresultat. Så att liksom, det kommer kunna vara lite av en motor. Och väljer man lite selektiv sektor, jag ser framför mig att man kommer ha en vinsttillväxt på 10%. I väldigt många bolag och det är ju svårt att se med all osäkerhet i världen på Vi kan väl titta på, Daniel hjälpte oss ta fram en värderingstabell och det är en hel del bolag här, men poängen är väl lite grann att det är lite olika typer av fastighetsbolag. Vad är det marknaden gillar nu och vad gillar man mindre? Det är väl lite det som är utgångspunkten, va? Ja, och det kan väl man säga skifta både på nästan på kvartal skulle jag säga. Men tidigare så har det varit mycket liksom, logistik, det är hög avkastning, det har varit bra tryck i marknaden. Det har man betalat mycket för, det är mer kanske Catena Sagax som nu visserligen senaste kvartalet haft aktierna kommit ner lite och värderingarna. Du ser att huvudstaden har fortfarande ganska höga multiplar, även för ABG Stockholmsexponeringen. Det beror lite på vilka multiplar, det här är förvaltningsresultaten med lite justeringar. Så att, och sen så har vi då lite region också med Norrland och Diös och andra där det har varit lite tuffare. Där, som faktiskt också är rätt bra kassaflöden, där multiplarna har kommit ner. Platser, mycket vakans i Göteborg. Mm. Nej, men jag håller med mycket här. Det som jag kan tillägga kanske är på kontorssidan är att det kan vara lite missvisande med de här förvaltningsresultatsmultiplarna. För det är väldigt stora ombyggnationer som kommer krävas. Vi ser ändå vakanser som börjar gå upp på 10% i en hel del regioner. Och att investera för att hitta ny hyresgäster kan vara flera årshyror som man behöver plöja ner för att hålla den här lokalen up to date. Och det är ju inte med i den här siffran utan det lägger man utanför i en investeringsrad. Så att ibland så kan det vara lite lurande att man tittar, men det här kontorsbolaget har väldigt, väldigt låga förvaltningsresultatsmultiplar. Medan jag skulle säga att för logistik och industri, där har man ett mycket mindre investeringsbehov. Lite elakt kanske man kan säga att det är plåtlådor med väggar och tak. De håller, det räcker att måla om lite grann, göra lite solcellsuppgraderingar. Och allting blir avkastning. Så att kassaflödeskonverteringen från det som man redovisar i förvaltningsresultat och det som faktiskt blir riktigt kassaflöde är mindre skillnad på logistiksidan. Vilka nyckeltal ska jag kika på då? Om jag är ändå intresserad av kontorer men vill inte bli lurad på kuppen. Nej, men jag fokuserar väldigt mycket på fastigheterna och den biten. Och jag tycker att
vid något läge så ska man nog finnas i kontorsmarknaden. Jag tror fortfarande att det är för tidigt. För jag tror det kommer vara en väldigt stor investeringspuckel framåt. Det ser man pratar med huvudstaden. Så till och med, jag hörde någon intervju med vdn där och han sa ju själv att de har negativt kassaflöde. För de investerar mer i att hålla sina lokaler up to date och att flytta beståndet och jobba med beståndet än vad de får i avkastning. Så där är det ju mer en inflationskomponent. Då tittar jag hellre på ett bolag som Eastnine som är i Baltikum och Polen. De har helt nybyggda fastigheter. De har köpt in alla de här fastigheterna precis. De handlas billigare än sektorn. De har double och triple net så de behöver inte stå för så mycket av renoveringskostnaderna. För den som inte vet, vad är double och triple net? Double och triple net innebär att hyresgästen tar alla eller nästan alla kostnader. Så att hyresgästen är ansvarig för att hålla fastigheten i ett gott skick. Vi ser också här är en kursgraf på några utvalda bolag i den delsektorn. Eastnine då är den enda som är på plus sedan 1 år tillbaka. Och det tycker jag också man kan lägga till. Jag håller med Gustav där att liksom, man ska inte underskatta investeringsbehovet. Men liksom, mycket av de här ofta grejerna ligger i aktierna också. Nu såg vi ganska höga multiplar på Stockholmsmarknaden. Och så blir det på om du tittar på resultaten eller tillgångarna. Eller kassaflödet till tillgångarna. Det skiftar ju också. Man pratar mycket om att men nu ska man inte kolla på substans, marknaden kommer inte ifrån det. Men sen så går det 1 år eller 2 år till. Vi har haft permanenta räntor över 0. Det går inte att förvärva i samma takt som många logistikbolagen har. Och helt plötsligt så börjar intjäningen växa mycket saktare om än på plus. Och helt plötsligt tyckte man det var ganska fint att ha tillgångar som var lågt värderade i stadskärnan där kunderna mår ganska bra. Så att jag håller helt med och det ska man inte underskatta. Men av de skälen som vi också nämner fördelen med logistik, det är också därför det finns liksom någon form av överetablering och så får man fundera på vill man ha potentialen framåt och förbättringspotentialen eller om man vill ha med tid och avkastning och tror att det här ska fortsätta vara fantastiskt. Ja, men jag håller med väldigt mycket åt det. Ska man titta på, det är alltid en fråga, är det NAV eller är det liksom förvaltningsresultat som är tippen man ska titta på? Jag tycker man kan titta på både och. Och sen för mitt personliga plan, med att jag jobbat i direktmarknaden med fastigheter för 5-10 år sedan. Jag tittar väldigt mycket själv också på fastigheterna och har en uppfattning. Så att det behöver inte alltid vara vad som är bokfört på i böckerna. För att transaktionsmarknaden är alltid ledande och ligger framför. Så att jag kunde se att värderingar på många kontorsfastigheter skulle gå ner innan värderingen hade hänt. För att jag såg att det var väldigt svårt att hitta köpa till den typen av tillgångar då. Nu börjar det mjukna lite grann och att det kommer in lite av de här långsiktiga kapitalen, de här gigantiska kapitalflöden som vi var inne på tidigare. De börjar faktiskt titta på det här för de har lite andra avkastningskrav. Kanske snarare samhällsfastigheter till och med, eller vad säger du? Det kanske borde bli dags för det också. Absolut, nej men det är inget fel på samhällsfastigheter. Det finns bara ett bolag med 3 bokstäver som kanske köpte dem lite för dyrt och lite för aggressivt. Men samhällsfastigheter, det är inget fel på den typen av tillgångarna som de har underliggande. Ska vi avsluta med att titta lite grann på logistiken som vi varit inne mycket på. Vi har en kursgraf som visar på, har nästan samma namn de här. Stri och Logistri? Logistria. Och Logistea. Också inte någon stark kursutveckling. Men det har ju varit väldigt poppis, precis som du sa, relativt enkla fastigheter att få igång. Men hur ska man tänka där framöver? Vi pratade tidigare på redaktionen, du och jag Daniel, om att man börjar se en del vakanser och så vidare. Och är det en konjunktursignal eller vad beror det på? Har man byggt för mycket? Jag tror att det är också lite regionalt där man får skilja på bestånd och just där kanske är viktigt tycker jag att titta var tillgångarna ligger. Det kan man se om kontoren också i och för sig. Men jag menar, återigen, det finns många fördelar. Det är hög avkastning men också hög risk och det är det som speglas i avkastningen. Och jag menar, om du har Elgigantens enorma lager och så blir det av med en kund eller om de går i konkurs eller flyttar så är det inte så lätt att fylla det. Så att kanske någon form av risk för överetablering och konkurrensen är stenhård, säger jag. Ja, jag håller med Daniel. Jag tycker sen fördelen med de här 2 bolagen som ni tog upp på grafen tidigare som har väldigt lustigt lika namn. Men fördelen med dem är att de är ganska unga bolag. Och styrkan med det är att det är faktiskt ett team som har valt att köpa de här just nu. Så man sitter inte med ett ärtbestånd, något som man råkade köpa för 15 år sedan som kanske inte är aktuellt. Så det är färska investeringsbeslut utifrån den situationen som är nu. Och jag menar den här typen av bolag, jag känner dem båda ganska väl. De köper ju inte ett hus där de ser en stor vakansrisk. De gör en jättenoga undersökning på vilken hyresgäst de plockar in. Och då ser jag nästan det som lägre risk att köpa ett bolag där man precis har köpt. Om man litar på teamet.
än att köpa någonting som man har ägt väldigt, väldigt länge. Absolut, ja, jag är jättepositiv. Jag noterade också när jag var inne och tittade på Logistea, de finns ju lite ganska regional spridning, inte minst i Europa också. Om man ser på den svenska marknaden mot den kontinentaleuropeiska, det är ändå en del av Europa. Absolut. Nej, men jag skulle säga att det de fick utanför Sverige var egentligen lite de fick det i en portfölj. De la ett bud på KMC, eller gick ihop, kalla det hur du vill. Då fick man en hyresgäst som är väldigt stor hos dem, som också har verksamheter utanför Norden. Så de får ju fundera lite grann på, kan de finansiera på ett vettigt sätt? Det är de bästa ägaren. Det de själva öppnar med, att det vet de inte än, det ska de se. Så de håller på att fundera på det just nu. Men jag skulle säga att den här typen av tillgångar, jag skulle inte vilja äga en av de här tillgångarna. Inte ett av Sagax hus, inte ett av Logisteas hus och inte ett av Logistris hus. För det är en jättestor risk för just ett hus. Men äger man 2, 3, 100 fastigheter, 1000 fastigheter, ja, men då har man helt plötsligt, allting kommer sannolikt inte gå och vara jobbigt samtidigt. Så att spridningseffekten gör att fastigheterna är faktiskt värda mer ihop som en portfölj än vad de är värda en och en. Ja, så därför ser vi att många av de här fastigheterna kommer till börsen. Att det finns många hungriga bolag. Det finns ju 10-15-tal bolag som har lite samma strategi. Och så att jag tycker det är ganska naturligt att de kommer till börsen. Nej, absolut. Och jag fyller i där. Det är också på bolagsnivå. Om man tar Balder, där finns ju både mycket olika delar med kontorfastigheter och mycket bostäder. Så att, jag vill bara säga att jag håller med. Och jag vill bara säga att det verkar som att även om då man skulle råka köpa fel bolag, eftersom att de heter samma sak och nästan då, och ticken är ju Logi och Logist, så att det är liksom 50-50, men det verkar inte spela någon roll för det är 2 bra bolag ändå. Men håller du med om att vi kommer se fler förvaltare som pratar fastighetsaktier framöver? Ja, definitivt. Efter det här programmet är jag väldigt övertygad om fastigheter. Bra, tack för att ni har tittat. Tack till våra gäster. Kul att få den här inblicken i en sektor som andra ratar. Börslunch är tillbaka imorgon igen 11:45. Ha det bra.